prata lite grann om vad jag ser för affärsmöjligheter i hållbarhet med fokus på klimat. Och jag har med mig att vi på Fores jobbar väldigt mycket med klimatfrågan. Vi jobbar globalt med de stora klimatförhandlingarna som jag kommer tillbaka till. Vi jobbar på EU-nivå med EUs utsläppshandel som är det som är viktigast när vi träffar storföretagen, det som mest påverkar deras vardag. Men också har vi kopplat till vår verksamhet flera av de Horizon-projekt som vi kommer att höra mer om sen om hur man får till. Och på nationell nivå så driver vi bland annat 2030-sekretariatet som är en slags coalition of the willing där vi har hört här förut att det finns en väldig massa nationella mål som inte uppfylls. 14 av 16 bommar man. Och när jag hör att 14 av 16 bommar man, då hör jag dels en fantastisk affärsmöjlighet. Den som har en affär som hjälper till att klara något av de här 14 som vi just nu inte har någon riktig chans att klara, den har pengar att hämta och en stor nytta att göra. Det är underbart när de går hand i hand. Men jag ser också, till exempel med 2030-sekretariatet, då var det ju så att regeringen för några år sedan sa att vi ska ha en fossiloberoende fordonsflotta. Och sen så sa bland annat jag, vad betyder det? Och det visste inte regeringen. Jag tänker mig att ganska många av er, när det så småningom blir helg, är det någon här på fredag som tänker sig ta ett glas öl eller ett glas vin eller något liknande? Upp med en hand. Ganska många. Är det någon här av er som är alkoholberoende? Nej, det var ju skönt. Ibland är det någon som räcker upp så här diskret och då får man snacka i pausen. Men där ser vi att det kan vara en ganska ansenlig skillnad mellan att vara beroende och hur mycket man konsumerar. Så när regeringen sa fossilbränsle och beroende fordonsflotta så sa vi vad tusan betyder det. Och då gjorde regeringen som regeringar gör, det här var den förra regeringen, de tillsatte en utredning. 80 experter, däribland vi själva, fick på ett drygt år ta fram 1064 sidor svar vad det här målet betyder. Och då vet vi att ja, men de där olika målen, det blir lätt ett till mål som man kanske inte riktigt uppfyller. Så då skapade vi en coalition of the willing som sa det här målet och den här utredningen, SOU 2013:84, den ska bli av. Och sen har det bara växt och växt och växt så att vi har nu med en, vi saknar fortfarande några, men vi har nu med en väldig samling som med kraft trycker på politiken. Och det tycker jag i stort och i smått. I Bastuträsk och i Sverige och i Bryssel och i världen så är det allt tydligare så att vi har ett näringslivsdrivet tryck på politiken som jag tror väldigt många politiker omfamnar och gläds åt, men som också är lite ovant. Det var ju det där näringslivet som bromsade och sa inte så snabbt, hörni. Och det här sättet att jobba är tydligen så innovativt så att när vi här om veckan fick Svekos stora pris för innovativt hållbarhetsarbete. Och egentligen är det inte särskilt innovativt utan det handlar om att hitta kommuner som vill vara med. 36 kommuner är med i det här samarbetet. Och ledande branschorgan som är trött på den här gamla logiken med branschorgan att man ska låta sig styras av den som vill minst. Nej, de vill vara längst fram i ledet. Och ledande företag som ser att här finns en affärsmöjlighet i att ställa om och att det är roligare att komma hem efter en dag på jobbet och prata med ungarna om att man gjort skillnad i rätt riktning jämfört med att man har bromsat. Och vår övergripande utgångspunkt är ju klimatförändringarna. Ni har sett den här förut. Många av er har hört mig prata om den förut, men vi tar den igen i alla fall. Där uppe har vi koldioxidhalten i atmosfären. Där nere har vi temperaturen. Här har vi skalan 400 000 år. Det har inte funnits någon forskning riktigt så länge som man har gått in i bärnsten och tagit den pyttelilla luftbubblan. Man har tagit de här polarisarna 3 kilometer ner och kollat hur det ser ut där. Och det första ni ser är ju att de som säger det här med klimatförändring är inget nytt. De har ju alldeles rätt. Kolla vad det har svängt genom århundradena, årtusendena. Vi har istider och vi har uppvärmningar. Så det finns ingen nytt i det. Det andra ni ser är att oj vad det synkar. När koldioxidhalten sjunker, då sjunker temperaturen. Stiger koldioxidhalten så stiger temperaturen. Så där har det varit i 400 000 år och man skulle vara en väldig gambler om man tänker att den här gången så hänger det inte med. Det som är nytt är att om ni tittar noga så ser ni ett sådär snabb ökning av koldioxidekvivalenthalten har vi aldrig någonsin haft. Och trots ett gäng istider så har vi heller aldrig haft en så hög koldioxidhalt. Vi är ganska långt in i uncharted territory som man skulle säga om man vore pirat. Och med business as usual så är vi där år 2050. Och business as usual inkluderar Västerbottens rätt försiktiga klimatplan. Inkluderar Sveriges nationella klimatmål. Inkluderar inte det som beslutades i Paris, för det har inte ratificerats än. Men inkluderar allt som redan är beslutat. Och då är det ju risken att när
Jag pratade med någon här som var besviken om att vi inte har så bra vintrar i Västerbotten längre. Och vi ser effekterna här och nu redan. Jag blev besviken på dem i mitt gäng, klimatsnackarna, som pratar om att Samoa kanske sjunker om 50 år. Ja, det är nog sant, men jag tror att få ändra beteende i livsmedelsbutiken på grund av att Samoa kanske sjunker om 50 år. Det är här och nu vi ser klimatförändringarna. Och jag tror att vi som är ute och snackar egentligen fel när vi gör som jag började och pratar om temperaturhöjningen. Det är inte höjningen i sig, utan det är effekten av den. Det är skidsäsongen som nu blir en dag kortare per år, säger SMHI, som inte är en kampanjorganisation. Det är skogsindustrin som inte längre har tjäl och alltså inte kan komma ut och hämta in timret som förut. Utan måste ha mycket mindre lastbilar, hämta mycket oftare och få mycket sämre vinstmarginaler. Eller det är skogen som efter en höststorm ser ut som plockepinn som vi minns från Småland. Eller det är skogsbranden som blir den värsta på över 100 år. Inget av det i sig är klimat, men när man lägger ihop det så är det de effekterna som man säger kommer av klimatet. Och när man däremot säger till folk att det kanske blir 2 grader varmare, så är det ganska många som dels tycker att 2 grader låter inte särskilt mycket. Och dels så säger de, jag har nog hört att det kan bli 3. Hur gör vi då? Det låter gättare med 3. Om jag låter min bil stå på tomgång, kan vi få 4 då? Så det är inte temperaturen, utan det är effekten av den. Men min oro också är att när man visar de här diagrammen så går man från det som psykologerna säger, denial to despair. Förnekelse till förtvivlan. Först har vi förnekelsen. Det där är inte säkert att det stämmer. Jag har hört någon forskare som sa att det är solfläckar. Någon som sa att det var ett vulkanutbrott. Jag har hört att de fuskade in och e-mail på IPCC. De där, om ni ser någon klimatförnekare fortfarande, ni hade någon som kommunledning här i staden tror jag, men om ni ser någon fortfarande som är i någon slags meningsfull position, kom ihåg dem direkt, för de är jätteviktiga för att komma ihåg varifrån vi kom. Men de är inte relevanta för debatten längre. De som är relevanta för diskussionen i stort och smått nu är de som gick från förnekelse till förtvivlan. Det där är ju så himla säkert. Så det är ingen idé att göra någonting åt längre. Det där är redan intecknat. Ni säger ju det själv, den här koldioxidhalten kommer att vara kvar i atmosfären ganska länge och fortsätta skapa djävulskap rätt länge. Och vad spelar det för roll vad lilla Västerbotten gör? När stora Kina, för några år sedan sa man 1 miljard kineser skaffar kylskåp. Nu säger man 1,5 miljard kineser skaffar bil. Och inte alltid eldrivna. Och så småningom säger man 2 miljarder kineser ska åka på charter. Vad spelar det då för roll vad vi gör? Och då hamnar man direkt i förtvivlan. Och då plockar jag fram det här diagrammet som jag tycker är mer spänstigt. Och som inte, hur många här har sett den här förut, det här diagrammet? Det förra känner ni igen. Hur många känner igen det här? Varför? Varifrån? Minns du? Härligt. Men det, vi ser att det här är den som, om jag skulle ta någon bild med min kamera idag, så är det den här jag skulle ta. Eller om jag skulle be arrangören att få bilderna efteråt, vilket vi kommer att få, så är det den här jag skulle leta upp. Den här visar i gult hur tillväxten har ökat. Man kan vara tillväxtskeptiker, men globalt sett så är det ändå så vi mäter mot välstånd. Och det är ett dåligt sätt att mäta, men vi har det i alla fall. Och i blått har vi koldioxidutsläppen i världen. Och då ser man att de här följer varann rätt väl. Vi har haft minskade utsläpp till det blåa förut. Men det har alltid varit när ekonomin har gått åt skogen. Och det är väl ganska få av oss som tycker att sättet att lösa klimatproblemen är att låta ekonomin gå åt skogen. Då blir det inte mycket till innovation och inte mycket till nytt spännande näringsliv här i regionen eller någonstans. Så att det kan man inte riktigt glädjas åt. Och sen när ekonomin har gått bättre igen, ja, då har utsläppen alltid ökat igen. Tills 2014, 2015 års statistik har vi inte än. 2014, första gången någonsin där de här stack åt varsitt håll. Äntligen ökade tillväxten och utsläppen gick neråt. Vi hade en global absolut decoupling. Vi kopplade isär dem där. I Sverige har vi gjort det här i 30-40 år. OECD kom hit och sa, vi är världsmästare i Sverige på decoupling. Vi ökar vårt välstånd, minskar vår utsläpp. Men då är det många av mina vänner i miljörätt som säger så är det inte riktigt. Vi har ju bara exporterat de där utsläppen. Och det ligger nog någonting i det. Om vi hade stått här på 70- eller 80-talet hade det inte stått en kinesisk dator här utan en svensk facit. Mina kläder hade förmodligen varit gjorda i Kina. I Sverige menar jag. Nu är de gjorda i Kina eller Indien eller något sånt. Min klocka hade varit svensk. Nu är den tillverkad någon annanstans. Jag hade inte haft en mobil, men jag hade haft en svensk tillverkad telefon. Och då säger vi, ajabaja, Kina, era utsläpp ökar ju. Kolla på Sverige, våra minskar. Ja, men varför ökar Kinas? Jo, för att de producerar grejer åt oss. Men den logiken finns ju inte här. Vi har ju inte så att vi importerar massa grejer från planeten Mars.
Utan globalt har vi nu, här finns inga leakage liksom, utan globalt så vänder utsläppen neråt. Och den stora hemläxan, vi ska hit ner någonstans. Va? Den stora hemläxan har vi kvar. Men hur många här har barn? Nästan alla. Då vet man att det är de första stapplande stegen som är svåra. Det är de man måste applådera, de man måste säga yes, nu har det hänt. Det är då man ringer farmor och mormor och säger, vet ni vad som hände idag? Och sen, det tusen steget är ju ingen som överhuvudtaget märker, därför det går av sig självt. Och den där ketchup-effekten är faktiskt bevisad. Och ni vet att ketchup-effekten, du vet det som regionpolitiker och du vet det som företagschef, att den där ketchup-effekten, för att den ska hända, så måste man slå rätt hårt i botten i början. Man kan inte bara stå där med ketchupflaskan passivt och säga snart kommer den. Utan det kräver ett rejält tryck och förmodligen ett tryck som är ganska likt över tid. Så att man liksom får det där slaget och till slut kommer ketchupen ut. Men sen kommer den lagom tills man är på väg att ge upp. Lagom tills finansiärerna säger jag tror inte på din affärsidé, det blir nog ingenting. Lagom tills man tänker vi ska nog inte köpa lokalproducerat för de gör nog det bättre i Kina, det är inte värt att stimulera där. Då kommer egentligen ketchup-effekten. Och den är bevisad. Här har vi två exempel på bevis på det. Till vänster, PV capacity. Någon som vet vad PV är? Volvo PV, inte utan. Solceller, fotovoltaik, solceller, exakt. Och någon som inte vet vad wind är så har ni hamnat på fel konferens. Sol och vind. Här nere har vi IEA, Internationella energiorganets prognoser i deras World Energy Outlook för 2002, som de gjorde 2000 och 2002. På sol och på vind här borta. Och IEA är inte vem som helst, utan varenda regering i världen. Om ni kommer den 16:e på Ibrahim Baylan kan ni fråga honom och han kommer att bekräfta. Vi sitter på våra myndigheter och vår regering och utgår från IEAs prognoser när vi bedömer vilken energi behöver vi, vilken beskattning ska vi ha, vilka vägar ska vi bygga, allt sånt. Alla utgår från IEA. Så deras prognoser är superviktiga. Och här ser ni hur de landade. De utgick helt enkelt, de använde backspegeln. Och 2000 var det så här, de drog en rak linje, då blir det så 2010. 2002 då hade det gått lite snabbare, man drog en rak linje, då hamnar man här på 2010. Sen i grönt, där har vi flummarna på Greenpeace. Sitter i en gummibåt och tänker hur blir det med solen och vinden. Gjorde en prognos i sin Solar Generation Report 2001 och för vind 1999. Och vet ni att när Greenpeace presenterade de här rapporterna, har jag fått höra från Greenpeace tidigare vd som jag jobbar med nu. Han sa att han vill inte vara med. Den internationella vd för Greenpeace vill inte vara med när de lanserar de här siffrorna. För han sa att det är helt orealistiskt. Det kan inte gå så fort, det är pinsamt. Du får ta det där själv. Man kan hitta på YouTube ett grått klipp så här. Där det är ett stort podium för en presskonferens. Och en enda Greenpeace-människa sitter helt själv. För att Greenpeace nästan tar avstånd från de här flummiga, helt överdrivna siffrorna. Och sen har ni svart att det gick ju ännu snabbare. Greenpeace bommade med 20%. IEA bommade med en faktor 10. Därför att man kan inte förutse framtiden med backspegeln. Därför att vi har en effekt och vi ser det på sol och vind och vi ser det på mobiltelefoner och på elbilar och laddhybrider och på nästan alla de olika delar av omställningen som vi har i rummet här idag. Att det händer ingenting och sen plötsligt händer det. Vi ser det på sol till exempel att där någon skaffar solceller, ja men gud vad många som plötsligt skaffar då. Vi ser att först är det ett jättekonstigt märke som erbjuder elbilar och de är inte krocksäkra, de har dålig räckvidd. Sen är det något märke, Nissan kanske, som säger att det finns vanliga. Och då börjar de andra också, då är det någon kommun som börjar upphandla och så vidare. Så den här ketchup-effekten, den finns där och motsatsen finns också. Känner ni igen, vad är det här som sjunker som en sten? Ni som sitter nära får ledtråden att det står ju Eröffnung 17 september och sen står det 21 september där borta. Vad är det för någonting? Det är Volkswagens aktievärde. Så här går det när man inte bryr sig. Så här går det när man tänker den där framtida hållbarhetsutmaningen. De där regionala och nationella och EU och globala miljömålen, de kan jag nog strunta i. Men då går det så här. Och det har fortsatt neråt därför att nu verkar Volkswagen bli återbetalningsskyldiga i USA långt bortom kostnaden att fixa detta. USA säger du kan inte bara fixa bilarna. Du måste ju fixa miljön och klimatet som du har sabbat också. Och dessutom måste det svida lite extra därför att annars så är det andra som uppmuntras att fixa. Så att man undrar ju nu om Volvo ska få en konkurrent i form av ett svenskt Scania igen. Därför att Volkswagen kommer att behöva sälja av stora delar för att täcka detta. Och det här betyder ju att när vi för några år sedan letade gröna människor, alla Al Gore, som skulle finansiera våra innovationer, så letar vi nu bara smarta människor
som säger gud vad dumt det är hålla fast vid det gamla, de där som inte ser framtidens utmaningar. A better way to cheat is to have no emissions, säger Elon Musk, vd för Tesla. Och åtminstone så måste man se att de som inte är salongsfärgiga i framtiden, det är en väldigt dålig investering. Och det går det nu jätte för oss. Vi ser ju samma sak nu på oljan. Kommer ni ihåg för ett år sedan så var det konferens i New York och Rockefeller, ni vet de här Rockefeller, miljardärer, de sa vi flyttar pengarna från det fossila till det förnybara, vi divestar. Fick de jättemycket så här etiska applåder. När jag var på min bank häromdagen, Nordea, så var jag fly förbannad på dem för att de fortfarande hade pengar i olja. Delvis av etiska skäl, men framförallt för att det är helt värdelöst för mina pensioner att ha pengar i någonting som nyss kostade 148 dollar fatet och nu kostar 38 dollar fatet. Den som vill vara med på den resan, en förlorar ju 3/4 av värdet. Den som var med på sol- och vindresan som jag beskrev nyss, ja, den kan casha in. Just nu går det dåligt därför att Sverige har för lågt ställda mål på vindkraften i Sverige, så vi är inte del av en global utveckling riktigt där. Men globalt sett så ser vi den här omställningen, och den som är fast vid det gamla är fast vid minskade intäkter. Kort om Paris, därför att Paris tror jag, och då menar jag inte Paris med Eiffeltornet och så, utan klimatförhandlingarna i Paris. Jag tror de är en jättebra ingång för oss när vi ska göra innovativa affärer och när vi på administrativ nivå ska stimulera omställningen. Så jag tänkte ge Paris i 5 bokstäver som jag tror har relevans för er. Och eftersom vi ska snacka Paris ganska länge till så är det värdefullt att liksom, ja, när man träffar sina kollegor, när man ska söka bidrag och vad det nu kan vara, kan hänga upp det på 5 enkla saker. Och PET är, ni vet att det heter, kommer ni ihåg att det heter COP21? Vad är då detta COP? Jo, det är Conference of the Parties. Och det betyder att i 21 år så har det varit exakt samma 196 parter, alltså länderna, som träffas och som förhandlar och som sitter fast i samma låsningar som alltid. Och den enda skillnaden, den stora skillnaden som gjorde att Paris blev en framgång och att det nu faktiskt hände, var att man tog sig ur den där logiken. Man sa yes, vi har de här 196 parterna, men nu äntligen bjuder vi in näringslivet. Nu äntligen ger vi kommunerna en tydlig röst. Man hade över 3000 företag, däribland flera av dem i lokalen, gav tydliga klimatlöften utöver vad länderna gav. Och det var näringslivstrycket och kommuntrycket över 40 000 kommuner runt om i världen, tror jag det är med i borgmästaravtalet, varav flera kommuner här i den här delen av landet också, som trycker på för att det ska bli hända mer. Så att det, till att börja med var näringslivet starkt pådrivande, och där har vi också en helt ny ingång som gör att man även på nationell nivå mycket tydligare nu äntligen ser att ska vi fixa klimatet, ja men då måste vi göra det tillsammans. A1 för klimatanpassning, adaptation på FN-språk, som är det nya heta i klimatförhandlingarna. Man har alltid snackat om utsläppsminskningarna. Ni kommer ihåg det var där jag började också. Men så är det allt fler som säger okej, vi måste minska utsläppen, men det har ju ändå redan skett en hel del på grund av klimatförändringarna. Det där måste vi ta tag i. Det är en ny affärsmöjlighet där vi ser att ganska få företag än så länge är en del av. Väldigt många har sett vår teknik minska utsläppen. Vi har smarta grejer här. Väldigt få har ännu sett att klimatanpassning, där finns det spännande saker att göra. Och framförallt är det oerhört få som har sett hur gött det blir när de här hänger ihop. Vi ser nu att man i Paris bestämde att klimatanpassning och utsläppsminskning är lika mycket värda. Ska gå lika mycket pengar till båda, lika mycket uppmärksamhet, lika mycket politiska beslut. Och det är så vi direkt när Gröna klimatfonden börjar fördela pengar. Det går faktiskt rent av mer pengar till klimatanpassning än till utsläppsminskning. Och så letar man med ljus och lykta efter de projekt som är båda två. Därför att när jag cyklar förbi Slussen i Stockholm så ser jag att där klimatanpassar man ju. Man måste höja därför att vattennivån stiger. Vatten blir varmt, då tar det mer plats. Mer is smälter, då blir det mer vatten. Som blir varmt, då tar det mer plats. Och det där gör att vi måste höja alla möjliga vallar. Ja, men då smäller man på med en massa extra betong. Jätteuselt för klimatet. Utsläppen ökar. Men i mitt gamla hemland Kenya, där jag bodde ett par år och jobbade med klimat, där är man lite smartare faktiskt. Där säger man, okej, vi måste hejda höjningen av vattennivån. Vi planterar mer mangrove. Mangrove minskar utsläppen. Mangrove ger mer fisk så färre somalier behöver vara pirater. Och mangrove dessutom tar då hand om klimatanpassningen. När man hittar den sweet zonen, minskar klimatpåverkan, förbättrar klimatanpassning, jag lovar att ni går hem rika från jobbet om ni hittar det. R. Reduction, utsläppsminskningarna. När vi kom till Paris så sa vi ska försvara 2-gradersmålet. Kommer ni ihåg det? Max 2 graders temperaturhöjning jämfört med förindustriell tid.
när vi åkte från Paris, så med tåget som jag gjorde, så jublade vi över att vi hade fått en skärpning där. Well below 2 degrees, med sikte på 1,5, står det. Och det där är ju fantastiskt spännande, för att om man har en termometer hemma eller om man tar tempen på sin dotter som vill vara hemma från skolan, så kanske man tycker att 2 grader eller well below 2 degrees, det är nästan ingen skillnad. Men sen går man till IPCC, det är ju de som gör klimatbedömningarna. Och de slår fast att det är en enorm skillnad. Vi måste vara jättemycket snabbare vid omställning. Franska statsministern Hollande sa direkt, vi kommer att skärpa koldioxidskatten. Vi kommer att införa en ny stimulans för hållbara transporter. Och svenska regeringen och framförallt miljömålsberedningen som vi hörde om förut har också redan sagt det klart, det leder till en skärpning här. Det börjar leda till det regionalt också förut. Och alla företag som förut hittade en viss affär i en viss klimatskärpning, nu får vi en tuffare klimatmål, mer affärer, starkare driv i omställningen. INDC, Intended Nationally Determined Contributions, som handlar om att när vi åkte till Paris så åkte vi dit kaxiga. Jag åkte tillsammans med miljöministern, vi delade tåg dit och vi var säkra på att vi skulle få ett avtal i Paris. Därför att det fanns INDCs, därför att Paris hade sagt inför Paris, ska du komma hit kära Bulgarien, kära Rwanda, Haiti, Pakistan, Chile, USA, då måste du ha med dig en INDC där du berättar vad tänker du göra i ditt land för klimatpåverkan. Och då fick man 186 länder, det var några få som sa nej, men till och med länder som Somalia har lyckats lämna in en INDC. Så fick man alla de här länderna vad de skulle göra, och skulle allt annat gå åt skogen i Paris, då skulle man bara häfta ihop alla de här och säga, kolla, här har vi vad som kommer hända på klimatet. Nu gick det bättre än så, men det är ändå superspännande för oss att titta på dessa INDCs. Därför där finns enorma affärsmöjligheter. Där har vi land efter land som har sagt att vi ska minska utsläppen från transporterna så här mycket. Etiopiens klimatmål är -60% till 2030. Land efter land, och inte tusan vet de exakt hur det ska gå till. Det är det som är häftiga med bra mål. Först sätter man målet och sen säger man, vem kan vara med här och hjälpa mig att nå mitt mål? Vem har en pryl, en produkt, en tjänst, en innovativ lösning som gör att vi klarar målen? Och så ser det ut nu i 186 av världens 196 länder. Över 99% av världens ekonomier omfattas av INDCs, som egentligen är en katalog av erbjudanden om att komma in med anbud och hjälpa att fixa klimatutmaningen. S-tist är avsiktligt nästan utformat som ett dollartecken. Den ena delen är att nu finns det mer pengar än någonsin för klimat. Det var inte bara så att den gröna klimatfonden ska leverera eller vara med och leverera 100 gröna klimatmiljarder till år 2020, utan också att allehanda banker och investeringsfonder och riskkapitalister och andra säger att nu är det i klimatet och i omställningen det finns pengar. Det är också för att det här inte är en slutpunkt utan ett startskott. Det är först år 2021 som det här ens ska träda i kraft. Och resan dit mellan nu och 2021, det är då vi fyller detta med konkret innehåll och säger ja, är med på detta, jag har en affärsidé som hjälper till. Och så har vi parallellt med det, och det kommer vi höra lite mer om under dagen, under förra året lyckats anta 17 hållbara utvecklingsmål. Jag tycker en rolig grej som vi brukar göra på jobbet eller när vi träffar olika företag, då skriver man ut de här, klipper ut dem, lägger dem upp och ner på bordet och så vänder man och så säger man, hur påverkar Partnership for the Goals? Eller responsible consumption, hur påverkar det målet och de undermålen som finns, min verksamhet? Och så kommer man att se att alla de här målen, ett av de 17 är klimat, jättemånga av dem är klimatrelaterade. Och alla finns det nya affärsmöjligheter i. Därför det här är världens alla länder som har sagt med en väldig massa olika underindikatorer att så här ska vi vara 2017. Slutligen, ni, det här är ett intelligent test på er. Ni som är medelmåttigt smarta nu bara, ingen behöver räcka upp en hand. Ni kommer höra en historia om en gammal bil. Ni som är smartare än så, ni kommer höra en historia om er själva förhoppningsvis. Det här är för några år sedan, ni känner igen bilen kanske, det är en Ford Focus Flexifuel. Och det här är historien om hur det gick till. Då för drygt 10 år sedan, för 15 år sedan ungefär, jag hade utsetts till årets framtidspolitiker, vilket bara bevisar att framtiden inte blir vad man tror. Och på den tiden det fanns inga elbilar, inga laddhybrider, inga biogasbilar, inga biogasmackar. Och det kom, och fanns inget etanolbilar heller, men då hörde naturliga steget, kommer ni ihåg dem? De hörde av sig och sa, vi har en etanolbil här som vi kan ta hit från USA. Och då kan ni köra på ett förnybart bränsle. Så vi skaffade 10 av dem där till Uppsala, 300 ungefär kom till Sverige. Jättestora amerikanare, V6 med rattväxel. Man körde så här med armbågen ut genom rutan.
Och den sörplade i sig drygt 2 liter milen. Men jag var ju årets framtidspolitiker, så jag tänkte det här och jag tyckte är bra, så då är det bra. Men sen så var det en tjänstehen, Eva Sunnerstedt, som inte lät sig nöjas med detta. Hon tyckte det är väl jättebra att vi äntligen har ett förnybart bränsle, men så där mycket kan man inte konsumera oavsett drivmedel. Så hon ringde till alla biltillverkarna och sa, det här med etanol, det är nog okej, men har ni en bil som passar kommunal verksamhet lite bättre? Typ stor som en Golf. Nej, sa alla biltillverkare. Sen ringde hon runt till sina tjänstehen, kommunala kollegor runt om i Sverige. Och frågade, vill inte ni också ha en bil ungefär som en Golf som kan gå på ett förnybart bränsle? Jo, sa många. Hon fick upp 3000 beställningar. Så ringde hon tillbaka till alla bilmärken och sa, nu har jag 3000 beställningar. Kan jag få en bil som kan gå på etanol, stor som en Golf? Nej, sa alla. Ola Norberg på Ford sa, vänta lite. Så ringde han huvudkontoret i Dearborn, Detroit och frågade, kan vi göra den här? Vi har ju en Ford Focus bensin. Vi behöver byta topplocket och lite slangar och liningen på tanken. Och sen har vi beställningarna här som är en liten ask. Och Dearborn, Detroit sa, no. Så tänkte Ola Norberg, det är nog mycket luft i de här 3000 beställningarna. Jag gör 1000. Det kan jag göra kvällar och helger utan att de märker borta i USA. Så han gjorde 1000, men det var ingen luft i de siffrorna. Den här bilen kom så småningom ut på den allmänna marknaden. Den har blivit miljöbästa bil 3 år i rad och sista 4:e år på sluttampen i Sverige. Över 100 000 sålda bara i Sverige. Sen har han sålt i Sverige, Danmark, Norge, Finland, Holland, Belgien, Luxemburg, Frankrike, Spanien, Portugal och på sluttampen i USA också. Och nu är den bilen nedlagd och den historien är över. Men jag väntar fortfarande på vad nästa historia är av kommunala tjänstehen eller någon annan i sin egen verksamhet som säger det är klart att business as usual inte duger när vi står inför världens största och mest spännande omställning som vi har framför oss. Och jag tänker att om den tjänstehennen kunde ställa om världens då näst största bilföretag att leverera en produkt som absolut inte fanns, som man absolut inte var beredd att ta fram. Ja men tusan vilken makt vi har när vi samlas här inne då. Tack så mycket!